Då har vi bara 18 priser kvar. Nej, det har vi inte. Vi har 2 stycken priser kvar. Och det ena priset är årets lärare. Kristina, det kan du på dina 5 fingrar. Det kan jag på mina 5 fingrar eftersom jag fick det första för 9 år sedan. Och hon lever! Hurra! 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 Känner du fortfarande segerns sötma av Nej, det här priset? Nej, det gör jag inte. Men det är en stor ära att få liksom ha ett pris som man sen har fått tradera vidare. Verkligen. Ska vi avnjuta motiveringen eller vill du säga någonting Nej, mer om det här priset? Nej, jag är väldigt nöjd med att du läser motiveringen. Motiveringen är årets lärarpris går till en lärare för att hon genom sitt arbete visar internet och webbpublicering inte bara är en resurs för hennes elever utan för alla elever. Och vinnaren är... Åh, jag skulle säga något mer, kom jag på. Ja, det går bra. Det var typ 60 nomineringar. Så du är inte ensam om blivit nominerad, du som blev vinnaren. Utan det var många som fick många motiveringar. Och utav de här motiveringarna så landade vi faktiskt i 25 stycken pedagoger som var nominerade. Det var många som fick flera nomineringar. Och våran vinnare har precis fått sin motivering. Och vinnaren är... Maria Fransén! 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 Maria Fransén. Årets lärare, det är sjukt stort. Ge en stor applåd. Fantastiskt. Herregud. Alltså, vilken ära att bli årets lärare. Åh gud, ja det är så himla fint. Nu nästan svimmar jag. Först av värmen här inne och sen hade jag verkligen inte förväntat mig det här. Tusen, tusen, tusen tack. Jätteroligt. Du jobbar ju år efter år med webben med dina elever. Vad är det som driver det arbetet? Ja, men det är att skolarbetet blir viktigt på riktigt. Att barnen arbetar direkt mot verkliga mottagare. Och det gör någonting med undervisningen som spårar till att vilja kunna mer saker och utveckla det vidare. Och i och med att vi är på webben så händer det ju lite saker. Vi vågar fråga om vi kan ha samarbetspartner som nu med Nationalmuseum till exempel. Nu skakar jag. Oj, oj. Vi ska släppa ner igen. Ah, gott Maria. Underbart. Stort grattis. Stort grattis Maria Fransén. Hallå. Fantastiskt bra. Det borde varit fler priser till lärare, känner jag. Helt klart värda detta. Då